VSK Fotboll på besök på Kopparvallen i Åtvidaberg. Och i matchinledningen så drar VSKs Eldin Kosica ner hemmalagets Andreas Thomsson. Domaren Åke Andreasson dömer straff och visar även ut Kosica för en så kallad frilägesutvisning. Det här var VSKs andra match för säsongen. Man hade inlett med en hemmaseger mot Assyriska. Vid bollen finns Åtvidabergs Christian Pligg Bergström. Och i mål för VSK Fotboll står David Wikström. Och efter lite småsnack så blir det straffskjutning till slut. ...1-0 till hemmalaget får ni där. Här kommer VSK. Och efter ett mycket fint skott utanför straffområdet kvitterar VSK Fotboll genom nyförvärvet för året Anton Holmberg. Glädjen varar dock inte länge. Här fälls Åtvidabergs spelaren av Mattias Elisson och Elisson får mycket riktigt också ett gult kort och Åtvidaberg fyller på i straffområdet. När domare och Åtvidabergs spelare snackat färdigt så kommer till slut ett inlägg. Efter en nick och en märklig retur från David Wikström ger Peter Edenholm Åtvidaberg ledningen med 2-1. 10 minuter senare så springer Jonas Botold och en Åtvidabergsspelare och gruffas aningen. Ganska harmlöst kan man tycka när man ser de här bilderna. Men domarna konfererar efter att linjemannen vinkat. Och när de har snackat färdigt så ropar huvuddomaren Andreasson på VSKs Jonas Botold. Och han visas ut. Och VSK får således avsluta matchen med 9 spelare på banan. Som ni kan se så är VSK-killarna rejält förbannade. Johan Svensson, Patrik Fältendal och Stefan Berlin. Åtvidaberg vinner matchen med 2-1.